Okej, då var vi igång i denna. Palmqvist går igång snabbt. Oj, jävlar. Jädrar, vilken växling. Bägge är villiga att växla. Ja, det är ingen period att känna av distans direkt. Åh, vi... oh, snyggt knä där från Palmqvist. De är aktiva. Ja, båda två rör sig väldigt fint. De håller inte huvudet stationärt. De flyttar huvudet mot sidan hela tiden. Och Andersson, jag tycker vare sig hon vinner eller förlorar så är hon en sån fighter som lätt blir blodig. Tycker jag ser henne med ett blodigt ansikte i många av hennes matcher. Lite av en Nate Diaz-effekt kanske. Vilket hade varit passande med tanke på att hon tränar på Söders Fight Gym tillsammans med Sveriges Nate Diaz, Adam Westlund. Så kan finnas någonting litet där. Där borde hon ha varit på lite snabbare. Andersson, väldigt fin low kick. Jag kan säga att karisman som Palmqvist visar i buren nu är 10 gånger det hon visade i intervjun tidigare idag. Ja, hon sätter ribban högt här med sin fighting-stil. Snygg rak höger där från Andersson. Och näsblod på Andersson där. Det är ju många slag de har gett varann åt bägge hållen. Fin höger. Fortfarande aktiva. Inte jättehårda slag, men många slag. Och en del av dem sätter. Och i Palmqvist fall tror jag att hon har fått in flest här nu mot Andersson. Ja, det ser så ut. Både i slagväxlingarna, men också på att jämföra deras ansikten. Dock, sista 10! Det blev nästan en panikansad Bechkohea där. Andersson har ju haft bra low kicks kan man ju konstatera. Men slag mot ansiktet och de som ger mer poäng, det har ju Palmqvist fått in här. Ja, absolut. Sen så är det ju som du sa också, vissa människor får näsblod och sår och sånt mycket enklare. George St. Pierre kunde ju få det väldigt lätt. Precis. Men det innebar, det var ju inte alltid ett inget bevis på att han har tagit med stryk egentligen. Och det sista vi vill se en fighter som sänks för att de har halkat i buren. Det är... vilka slagväxlingar. Men vi ser gärna på om någon sänks av slag här, vilket de båda kämpar för. Blodet rinner verkligen från Jessica Anderssons näsa. Mm. Och det är just näsblod det handlar om. Handlade det om blod från pannan så hade det ju kunnat rinna in i ögonen. Och då hade ju läkarna kanske stoppat matchen. Men eftersom det här inte handlar om något direkt skadligt blod som kan hamna så stoppas det inte av den anledningen. Nej, precis. Det är inget som domarna kommer göra någonting åt. Men läkaren då. Eller ja, läkaren. Ja. Men det är någonting som kan påverka matchen trots det, för att när man blöder från näsan, det blir svårare att andas. Man måste andas genom munnen istället för att andas genom näsan, vilket inte är att föredra. Varför? För då måste man ha munnen lite mer öppen. Käken är lite lägre ner och lättare att träffa. Kanske undrar Sebastian, det är som talat från någon som bröt sin näsa i match, och det har ni helt rätt i.
Jessica Andersson sparkar sitter definitivt bra. Mm. Väldigt fina sparkar. Men i slagväxlingen så är det ju Palmqvist som tar hem de här poängen och egentligen matchen. Fin jabb av Andersson. Och Ahmed, vad skulle du säga att Andersson behöver göra med händerna för att ta sig in i matchen lite mer och etablera sig i den? Alltså, hon behöver ju röra på sig mer, för nu blir hon ju lite som en måltavla som Palmqvist bara går in, hoppar, slår. Det är inte jättehårda slag som kommer gå på en knock just nu, men det är ändå det som får henne att hålla på och förlora matchen då. Så kanske, jag hade ju gått in, gärna clinchat, gått på nedtagning. Men inte att fortsätta så här, för det här är vinnande recept för Palmqvist just nu. Även om Andersson får in low kick som vi ser där. Ja, jag är mån om att hålla med där. Det känns också likadant som att Andersson följer efter. Och istället för att liksom klippa av buren. Exakt. Och om du vet att din motståndare följer dig, då vet du också lite grann var du har dem, hur du ska slänga dina slag och ja, så det är så många aspekter man måste tänka på. Det som vi sa på min gamla klubb i Malmö Frontline, power is nothing without control. Mm. Nu har vi liksom inte en slagräknare som så, men jag är ganska säker på att Palmqvist ligger ganska så mycket före vad gäller antal träffade slag. Det håller jag helt med om. Mycket bättre inledning här i den tredje ronden från Andersson. Snygg jabb där som träffade från Palmqvist. Och det är Palmqvist, hon håller sig helt enkelt så rörlig hela tiden. Hon rör sig hela tiden och nästan och väldigt sällan bakåt. Hon vinklar ut diagonalt och åt sidan väldigt snyggt. Därför ser första nedtagningsförsöket. Och det är Palmqvist som pushar Andersson mot buren. Lite överraskande med tanke på hur bra det går för Palmqvist på fötterna. Men det kan vara att hon märkte lite grann som vi märkte att Jessica fick en lite bättre start i denna runda. Och där nedtagning. Fick vi nedtagningen, ja. Det är stabil kontroll överst från Palmqvist. Väldigt tajt. Man kan se hon använder huvudet väldigt bra i denna positionen. Söker isolera sin motståndares arm, gör Hanna Palmqvist, men lyckades inte riktigt. Ger sig på ett till försök där. Då har vi nästan modifierad krucifixposition. Mm-hmm. Det är en väldigt stabil half guard här ovanför för Palmqvist. Mycket press. Använder slag och Anders använder buren där nästan, men hon gjorde rätt. Ja, det var helt rätt teknik, men ja, det är inte riktigt nog med kraft i det för att åstadkomma det. Och då är vi inne i sista 10 sekunderna här. Får vi hoppas på en stor slagväxling här. Vilket vi får. Båda fighters bra träffar. Andersson kämpade hårt. Ja, det är det man älskar att se. Härlig sportslighet mellan dessa damer. Och ännu en underhållande
match. Och ännu en blodig match från Jessica Anderssons sida. Och då har domarna kommit fram till en avgörelse. Och alla tre domarna skårar det 3-0. Till rött hjörne, Hanna Palmqvist! Där har vi det, Hanna Palmqvist från GBG MMA. Gör sin lagkamrat Nikolina Milosevic sällskap i att vara en som har besegrat den talangfulla Jessica Andersson. Underhållande match från bägge damer, men det var Palmqvist som tidigt hade lite av ett övertag där på fötterna.